vi ser behov av att fortsätta utvecklas både förmågemässigt och i fråga om uthållighet. Men gör inte misstaget att döma ut Försvarsmakten med det vi har idag. För det är en modern och kompetent försvarsmakt med hög tillgänglighet och hög kompetens. För det här är ju som du säger säkert någonting som man kan diskutera i oändlighet, hur lång tid man kan försvara sig. Men om man tar då den svenska försvarsmakten kontra då Ryssland som ändå är, får man säga, det stora hotet i omvärlden just nu. Alltså om det skulle hända någonting och Sverige skulle hotas av Ryssland, alltså hur väl står sig den svenska försvarsmakten mot ett ryskt hot? Hela det här avsnittet av Sveriges viktigaste podd, Trygghetspodden, hör du på trygghetspodden.se.